Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till kanalen Mustache. Det är jag som är Danny Boy. Vi är inne i Ganon's Castle. Vi har två till barriärer. Sen ska vi gå och smacka till Ganon. Så det blir ju spännande. Oh. Wait a minute. Wait a minute. Why are you lying? Nej, de ljuger med mig. Förra episoden så lyckades vi få tag på en... Vi fick tag på en... Oh. Kan jag gå över här ens? Hur löser jag det här? Vänta, stopp på det. Vi fick tag på en power-up som jag hade helt glömt bort. Ah! Oh god! Oh god! Jag är rädd! Oh, okej, jag är inte lika rädd längre. Vi fick tag i den här defense-uppen. Jag hade helt glömt bort att det var en grej. Så det var ju jättekul. Lite random, men välkommet. Wow! Nej! Jag är rädd! Var ska jag stå? Så det var ju riktigt coolt. Och så fick vi det här jätteguldhandskarna. Så nu kan vi smacka till ordentligt här. Så det var, men den här defense power-upen, den är jag verkligen så här bara, what? Var det en grej? Så det var välkommet och lite konstigt, men kul. Och då, för jag inser också, jag kommer också ihåg att Ganon är ju dangerous, va? De trycks inte ner när man står med de här ens. Bro, what? Hej. Aja. Aja igen. Och det blir kul. Det blir kul. Det var jättelänge sedan jag... Alltså, det var förra gången jag gjorde... När jag körde 3DS-versionen av det här spelet. Annars har jag som aldrig kört Ganon. Bro, what? What? Ja, det är klart nu i alla fall. Okej, bra. Men ändå. Det där var taskigt, tycker jag. Att jag bara får ner... Ja, du vet. Det var ju verkligen... Tyngden med den här, det var ju... Känns nästan fuskigt, alltså. Jag måste säkert ha den för att kunna göra så här. Holy moly. Det var epic. Let's go. Jag var lite... det var det här rummet jag kommer ihåg, typ. För att jag visste man skulle ha de här guldhandskarna här inne. Det var det enda jag riktigt mindes i det här rummet, så. Och sen var det massor med lava. Oh, sen var det klar. Okej, det var bara ett rum på det här stället. All right. Nice, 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 du. Spara. Ja, tack. Det kan vi lika gärna göra. Det gör jag varenda gång jag är med din. Nej, men snälla, snälla, tack. Ja, jag fast jag vill ha pilar helst. Ugh, okej. Okay. Sen har vi bara ett rum kvar då. Det var bakom en sån här, en stor sten den också då. Sen efter den, då är det Ganon. Då är det Ganon. Åh, eldbarriären är borta. Lös alla våra problem, broder. Okej, okay, broder. Let's go, broder. My brother. All right, för då, det var bara här nedanför. Epic. Very peppig. Här, där har vi den. Enda stället som var helt låst utanför den här. Samtidigt var man behöver, för att läsa andra rummet måste du säkert också ha dem. Ja, det måste du ha, för det var ju en av de där silver rupiserna var ju under en sån här så. så läs på Ganon, släng sten på den där. Let's go. Alltså super, det är enemy power nu alltså. Hopp. Oh. Ja, de osynliga. Nämen. Ja, tack. Okej, det blir bra. Oh. Watch out. Oh. Nämen. Det var en liten kista. De andra säkert bara är bara traps. Jag utgår från att alla andra är traps. Pilar! Pilar! Thank you. Jag utgår från resten är traps så vi går vidare. Jag vågar inte ta den, det kommer bara göra ont. Jag bara, vad ska jag göra här? Så bara, är det så enkelt? Okej. Okay. Jag känner mig lurad. Ah. Nämen. Okej, tackar. Tackar. Oh, da. Ba, okej. Okay. Oh.
Men kan jag snälla? Nej, okej, strunt i det då. Jag bara, whatever, vi kör. Jag ser ingenting. Alltså den här, ibland tycker jag att det är lite dåligt med kameran, va? Nej, lurar du inte så där lätt. It was a fake wall. It was a fake wall all along. Haja. All right, nu ni. Det gick ju smidigt. Där är han ju. Ja. Ynk. Och nu är ljusets barriär upplöst. Skynda dig. All right. Är ni redo för en strid ni aldrig kommer att glömma? Jag kommer inte ihåg. Helt galet. Ganon är ju dangerous. Ganon är dangerous. Yeah. Let's go. Let's go. All right. Där kommer vi epic. Vi sparar. Tack, perfekt, och så går vi. Nu är jag så redo. Vem behöver full mana? Inte jag. Borde heta. Jag kanske borde göra det. Det är fine, det löser sig. Här kommer jag gå bra. Jag minns, det är väl en liten climb också. Åh, gud, det här är nice. Åh, bara. Åh, nu snackar vi. Let's go. Upp. Hallå. Åh. Jag är sköldkillen just nu. Au! Jag kan inte slå över min sköld. Är du galen? Inte schysst. Ah. What? Det är fine. Det är fine. Uppgraderade Lizardmen. De har skägg nu. Ursäkta mig. Uff. Jag gillar vän! Jag gillar vän! Nej, right, du springer. Åh, så musiken i bakgrunden som bara sakta höjs hela tiden. Åh, nej, den här orgen. Han sitter och spelar för sig själv, alltså. Killen är crazy. Oop. Åh, tjena. Ja. Just det. Okej, gör din grej. Nähä, gör inte din grej. Yes. Oops. Au! Tack för den targeten. Ah, hör du? Feglis har jag. Feglis har jag. Nähä. Kom då! Ah, I killed you with my sword. Ooh, let's go! Bam bam, kompassen! It's the boss key. Yes, yes, yes. All right. Ah, det känns. Känner ni? Känner ni spänningen? Hur det sakta men säkert stiger. Vänta, jag missade det. Oh no, är två stycken såna här. Ah. Hey! Det är fine. Ingen problem, sa jag. Ingen problem, sa jag. Det är fine. Det är jag som bestämmer. Det var jag som bestämde. Haha. Ah! Oh. Du är crazy. Wow. It's the Black Knight. Ah, det är fine. Oh.
Du är pretty crazy på riktigt, riktigt alltså. Just det, nu är det trubbel. Trubbel i Hyrule. Det är som en dörr där. Är det när man tar sig ut så här? Nej, det är fine. Vi löser det. Här är det! Let's go! Jag vet, jag måste ha på mig gröna tuniken. Det här går ju inte. Pinsamt att möta med något annat. Ska man på den där också? Yeah! Oh, let's go. Oh, do. Jaha. Kan jag inte... Ska bara fylla på lite grann här. Så tackar. Hörrni. Oh, nej. I'm scared. Oh, do, do. Oh, kolla verkligen. Aj, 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 aj. Oj, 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 så epic att bygga upp det här. Är det då? Ah! Hallå? Tja? Jaha? Fyllde jag på med Ferris nu? Kanske inte gjorde det. Det är fine, vi löser det. Det går bra. Och där är hon nu! Zelda! My goodness. Amen. Oh, jag tror man healas upp här om man inte hade gjort det. Säkert. Oh. Triforce-bitarna resonerar med varandra. De är redo att kombineras ännu en gång. De två Triforce-bitarna som jag inte än har, som jag inte fick de där 7 år sedan, de, jag tror inte de skulle gömma sig i er två. Och nu, äntligen, kommer alla Triforce-bitar vara samlade. Äntligen! Just det, de här leksakerna är lite för mycket för sådana som er. Ge dem till mig! Nej! Nej, jag vägrar! Danne, jag kan inte hjälpa dig för de här vågorna av mörk. Jag kan inte komma nära. Jag är ledsen, Danne. Ja, det är fine. Okej, okay, Ganondorf. Måla Ganondork. Au! Jag visste att jag skulle göra det, men jag visste inte att jag skulle stå just där. Så det var lite besvärligt. Hörde du Ganondork? Va? Just det, kom då. Vad skulle jag höra av den kommentaren? Jag är rädd! Jag trodde jag skulle hoppa! Jag kanske behöver alla den här defense och healen och allting. Det här, jag kommer bli jätteägg, det här är inget bra. Holy moly, jag måste ut från mitten tror jag. Det här är inget bra. Här kan jag inte stå. Okej. Okay. Nej, men kan jag få gå? Kan jag få hoppa åt sidan? Varför får jag inte hoppa åt sidan? Kompis, på riktigt. Låt mig hoppa ut. Du är crazy. Vad är det här? Jag får inte ens göra någonting. Aj. Kan du snälla? No! Okej, bra. Nu. Bra, tack. Nu är du. Haja! Haja, sa jag! Haja, sa jag! Nej, nej, nej. Just det, man kanske måste göra så här. När han är... Okej, jag förstår. Man måste skjuta med den när han då är... Jag förstår. Man måste boosta upp allting. Haja! Haja! Åh, jag hatar tajming, alltså. Det här är... Det är min mardröm. Kom igen då! All right. Haja. Oh, nej. Okej, bra. Right, nu kör vi. All right, bra. Det är bra.
Okej, bort. Jag måste få lite mer damage. Lite mer damage. Nej! Ja! Oh, dålig timing i mig, det är sjukt. Ja, vi kämpar, det är fine. Jag måste stå där! Okej, all right. Kom då! Ja! Oh, det var nära! Oh! Ja! Åh, nej, inte det. Okej, bra. Träffa då! Ah! Okej, okay, det är fine. Jag fick in några träffar. Det är okej. Holy moly. Du, gör din grej då. All right. Och haja! Ah! Haja! Skratta inte! Please. Haja. All right. Ah! Oh. Men snälla du. Snälla. Ja, oh, tack. Okej, okay, det är bra. Okej. Okay. Det var många träffar där. Det är bra. Okej, okay, grabben. Ja. Ah. Okej. Okej, jag kanske ska ladda där. Jag förstår. Jag måste se. Jag tänkte bara göra så där. Oj. Det är fine. Tänk mig inte att ha haft defense-grejen nu. Jag var helt körd. Okej. Okay. Upp. Bra. Let's go. Ah, jag måste ner och hila. Jag löser det. Ah, okej. Okay. Det är fine. Okej, okay, bra. Jag måste ha mana, säger jag också. Jisses. Okej, okay, man kanske behövde lite mer. Varför har jag gått så ut med mana för? Ja, mina pilar förstås. Det är fine. Okej, okay, bra. Lite grann. Lite där, lite heal. Bra, slipper vi allt bipande, tänker jag. Det behöver jag bara en gång till, okej? Okay? I only need one more time. Jag vill inte stå under när han gör sina special attacks. Det är ju crazy. Jag kan bara springa direkt. Det gick bra sist, så. Vi gör det. All right. Bra att han attackerar mig när han är nere. Man får lite lugnt här ändå. Kompis, chilla! All right. Okej. Kom då! Okej. Okay. Det är fine. Nej! Jag släppte! Alltså, jag har ingen timing. Det går inte. Jag har ingen timing. All right. Ja! Heja! Heja, sa jag! Bra. Right. Let's go. Oh, let's go! Hahaha! Den stora onda kungen Ganondorf besegrad av ett kid! Åh, nej! Danne! Åh, nej! Oh, no! This is not good! This is very bad! Aj. Oh my. Tja. Just det. Grabben. Ja, men då så. Jag vann. Vad bra. Ja, det var ju lätt. Eller ja, inte lätt, men. Ja. Zelder. Allting är bättre med Zelder. Epic. Huh? Just det.
Ganondorf, han var verkligen sämst. Han var stark, och men hade han inte haft ett starkt och rättvist sinne så kunde han inte försökt ta hand om gudarna. Åh, va? Åh, nej! Oh no! Ding, ding, ding! Ring, ding, ding! Han, vi, lyssna på mig nu. Det här tornet kommer att kollapsa snart. Vi måste härifrån. Och Ganondorf med hans sista ord för att krossa oss. För att försöka förstöra oss med ruinerna. Åh, vi måste skynda oss. Stanna! Följ med mig! All right. All right. Det är 3 minuter! Oh no! Spring då! Spring då! Du kan inte vänta på mig. Är du galen? Jag måste ta av mig de här skorna. Så. Tack. Spring! Spring! Stanna! Okej. Okay. Puttas inte. Sen, du får inte puttas. Sen, jag vet inte vad det är med den, men vi skulle kunna hoppa. Det är inte så långt. Jag vet inte, jag har överlevt högre. Det gäller att hålla framåt när man landar. Där är det okej, bra. All right. Kan du... Stanna inte. Stanna inte! Stanna inte, snälla, snälla! Tack, jättebra. Bam, bam, bam. Okej. Okay. All right, spring då! Stanna inte! Ja, oh, okej. Okay. Hon kan hovra lite grann. Ding, ding, ding. Ding, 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 ding. All right, spring, spring! Stanna inte! Aj, aj, aj. De här portarna jag såg när jag sprang igen förut också. Det är lite kul detalj. Stanna inte! Spring då! Nu kan vi hoppa. Kom igen, Zelda. Du klarar det. Aj, aj, aj. Aj, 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 aj. Kom då! Jaha, gör din grej. Oh. Gör din grej! Oh, tack Danne. Nu skyndar vi oss. Ja, bra. Nu skyndar vi. Jag tar lite hjärtan här bara. Tack! I need all the hearts. Jag var så stressad när jag ska ställa sig upp den skeletten igen. Om man inte dödar dem snabbt nog liksom. Eller måste lägga ut en bomb eller någonting. Det kanske var i gamla Zelda-spelen i och för sig. Men det känns ändå som en grej som... Det kan implementeras. All right. En minut då. Zelda, för riktigt. Ow, gå, Zelda. Please. It hurts. All right, let's go. Kom igen. Ställ och spring. Zelda. Stanna inte! Spring! Strunta att jag gillar mig, det är fine. Jag kan hila mig, det är inga problem. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oh, okej. Okay. Nej, men snälla du. Jag är upptagen. Vi springer. Oh. Tack, please and thank you. Ja, ut. Spring. Varför stannar du och tittar på mig för? Please, det är du det mest stressande med det här att hon stannar hela tiden. Hon ska bara springa och vänta med min porten kanske. Det hade ju varit, varför ska hon hela tiden? Det är ju, Tack. My goodness. Oh no. Oh no, the tower is so beautiful. No. Oh. Aj, aj, aj. Rackarns bananer, hör ni. Okej. Okay. Ja, men det gick ju. Det gick ändå smidigt. Oh no. Oh, not the beautiful tower.
Låt som det håller att byggas igen, liksom inte falla ihop. Oh no. Ja, det kanske det gör det i och för sig också. Oh yeah. Oh yeah, very cool. Det är över. Det är äntligen över. Ja. Danne, jag är ledsen att jag inte kunde hjälpa dig i battlet, i striden förut, i battlet. Nämen. Oh my god, it's not over. What? Hallå? Ooh, the echoes. Oh no. Oh no. Oh no, Ganon. Alltså nu är det power overwhelming här, hörni. Oh no. It's the pig power. Oh no, kill them. Ay ay ay, Ganon. Aj, aj, aj. Åh nej, min svärd! Oj då. Kasta tillbaka det. Please. Åh, det finns inget sätt som han kan hålla mig tillbaka igen. Nu slåss vi tillsammans. Nej. Right. Okej. Okej, okay, du är ganska stor. Jag tror vi tar den där, va? Au. Okej, vänta. Ska bara gå runt honom. Kan man kanske... Om man får han att slå. Kan jag göra så här typ. Och så sen så bara... Ah, okej. Okay. Ah, han tycker inte om den. Hör du? Chilla! Okej. Okay. Upp. Wow! Okej. Okay. Kompis. Jag vet inte hur mycket han tål ens här, men jag vet inte, det ser ut som att jag gör ont där, så vi fortsätter göra den grejen. All right. Gör din grej. Wow! Du är crazy! Killen är crazy! Ja, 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 ja! Ja! Okej. Okay. All right. Wario. Okej. All right. Vet inte vad jag ska göra det. Kan man inte, vad händer om jag skjuter några pilar på han skjuter där? Ja, det gör ingenting där i alla fall, så är det ju. Hej, hej. Hej, hej. Wa! Okej. Okay. All right, det är fine, det är fine, det är fine. Det är så mörkt också, man ser så lite. All right. Kan du... Kan du göra din grej? Wow! Please. All right. All right. All right. Hur kan jag inte göra? Jag vill slå med Megaton Hammer. Det var coolt, men jag är också lite feg. All right. Jag vet inte alls vad det ska hända, men alright, vi gör så här. Det är fint, det är fint, det är fint. Stress! Okej, det gick inte alls vad jag ville, men det är fint, det är fint, det är fint. Okej. Okay. Ah!
Au. Okej. Okay. Nej! No! Ah! Oh, my fairies! Please! Oh, God! Åh, oh, tack. Det var faktiskt ganska... Okej, okay, det var bra. Det var bra. All right, var det 8 träffar? Kan det vara det? Åh, oh, Danne! Master Sword här borta! Vart här borta? Vart? Där borta, okej. Okay. Bra, jag behöver den. Jag behöver den. I need the Master Sword. Nu är det. Och så sen kanske vi gör såna här också. Känns alltid bra. Wow! Ah, okej. Okay. Det där var ju... Så kunde man ju förstås kanske gjort innan, ja. Wow! Okej, okay, man stundar honom med den. Varför gjorde jag inte det för? Tänkte på det förut. Okej, okay. Och så bara haja! Ja! All right. Det var ju... Det var snabbare. All right, vi kör. Det var mycket bättre. Okej, okay. Och haja. Okej, okay. Det var varför vill inte... Vad hände här nu då? Vad missade jag lite grann? Det var inte okej. Okay. All right. Och haja. Okej. Okay. Hur många... Jag kanske måste ha kvar en nu också i och för sig. Jag vet inte, men jag kanske ska jag spara min arrow. Ja, vad vill du göra nu då? Vad vill du göra nu då? Okej. Okay. All right. Kan man få en paja lite... Det ser ut som jag förutfickade att manen han paja lite saker. Det kan han göra igen. Kan du paja den här grejen? Oh. Bomber. Okej. Okay. Det var ju... Kan det vara en grej? Ska vi pröva? Jag fick jättemycket bomber med anledning. Okej. Okay. Au. Okej, okay, det gav ingenting. Det är fint. All right. Åh, nu. Hugg, hugg. Ja, hon håller fast den. Bra, okej. Okay, hon gör det. Ljusets kraft. Hold him. Åh, jag använder min kraft för att hålla honom. Använd i svärd och hugg. Okej. Okay. Okay, kan du fortsätta hålla honom medan jag... Okej, okay, gör en grej. Ljusets kraft och hugg! Ja. Yeah, yeah! Let's go! Let's go! Easy W, easy win. Där har vi den. 2024. Rerun. Ocarina of Time. Nintendo Switch emulatorn. Very nice. Very nice. Där var den. Alla nu! Jalla, kreatörer i Hyrule, ditt forna tid, öppna nu den förseglade dörren och sänd iväg ondskan in i mörkret och den ondskefulla realmen. Mohaha! Eller inte mohaha, men gör det bara. Det kan vara ond, okej, bra. Yeah, let's go! Bah! Let's go! Power overwhelming! Ja, nu har vi den. Nu har vi den. Yeah! Epic! Ja, det var nog nice. Du! Åh! Förbannelse! Åh, jag hatar dig, Zelda! Och jag hatar dig, Sages! Åh! Och jag hatar dig, Tanne. En dag när den här förseglen är bruten. Då jag kommer ut och förgör dina ättlingar. Just det.
Så blev det. Så det är, ja, det är bra. Så länge som Triforce har kraften i min hand. Så. Okej. Nej, men det är bra. Men det är väl det som är grejen i alla Zelda-spel. För det är som att de flesta Zelda-spel, att han alltid kommer tillbaka liksom. Men Zelda och Link är bara som Descendants hela tiden. Men inte Ganon. Eller han är väl Demise Power. Eller, ja, jag vet. Det är lite luddigt där, men det är fine. Tack så mycket, Danne. Tack vare dig så har Ganondorf blivit förseglad in i den ondskefulla realmen. Och därför så har freden äntligen kommit tillbaka i den här världen. För en tid i alla fall. Det är en tragedi som har kommit över Hyrule. Alla tragedin där på grund av mig. Jag var så ung och jag kunde inte komma lösa alla konsekvenserna och försöka kontrollera Sacred Realm. Och jag drog in dig i det här också. Det är dags för mig att lösa alla mina misstag. Du måste lägga tillbaka Master Sword och för att få sova in bakom för Door of Time. Men när du gör det så kommer vägen mellan tiden bli stängd igen. Danne, ge ocarinan till mig. Som en sage så kan jag skicka tillbaka dig till din original ordinarie tid med den. Okej. Okay. Måste vi inte göra om allting då? Maybe. Ja. När freden kommer tillbaka till Hyrule så kommer det vara dags för oss att säga farväl. Ja. Nu, gå hem Danne. Få tillbaka din försvunna tid. Hemma där du hör hemma. Där du ska vara. Åh. Åh. Very nice. Men det där är ju inte Song of Time. För tusan Zelda. Tack så mycket Danne. Hejdå. Hejdå. Yeah, let's go. Ah, awesome. Awesome. See you, Miyamoto. Let's go. Ah, vilket spel. Det här är inte sista gången jag kör det här spelet. Jag funderade på att göra en randomizer på det här igen. Det är ju väldigt, väldigt kul. Och svårt, för att jag har inte koll på vart alla dolda kistor är. De här som är i marken överallt så där. Det är jättesvårt, men kul är det! Jesus! Oh! Vad tyckte ni om den här rerunnen? Skriv i kommentarerna att ni tyckte den var trevlig. Det tyckte i alla fall jag. Och så avslutar vi den här serien här. Mer retrospel ska komma. Jag kommer definitivt köra det. Jag fastnar för det här. När jag börjar köra, jag bara, okej, vi kör. Jag blir så peppad. Men alla andra, jag kör lite random retrospel och bara njuter och har kul. Så jag hoppas ni också tyckte det var kul den här serien. Lämna en like, kommentera och prenumerera till innan. Så ses vi i nästa video. Det kommer bli epic. Nästa gång, jag sa Danne. Och hejdå!